Men ja, med de orden då så hälsar jag dig hjärtligt välkommen, Angelica. Ordet är ditt. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Och det var ju en snygg inledning du gjorde, att vi som vet och hur man gör, det vet jag inte. Ni får ursäkta om jag hostar lite, men det var covidvecka förra veckan. Men ska försöka klara det här med halsen. Det är väl så att vi alla håller på att utforska de här vägarna framåt. Och bara för att göra en liten kort bakgrund, ska man säga att jag har väl hela yrkeslivet har varit agilt i mångt och mycket. Att jag har varit på en expedition där jag drivs av nyfikenhet och också en stark vilja att förstå mer kring de utmaningar man står inför. Hur löser man det, och då framförallt utifrån fokuset med hur får vi ut nyttan ur ett ledningsperspektiv, strategiskt perspektiv med digitalisering. Och det har fört mig vidare till att jag då har landat i det här med innovationsledning som grund, men också förändringsledning. Det är väl det som jag har med mig framförallt som lärdom så här långt. Jag tänkte ta utgångspunkt i Uddevallas nya strategiska dokument, eller nya, men i alla fall var klubbat i höstas. Och jag tänkte ta utgångspunkt i det utifrån hur vi inledde då inspirationsdagen som en kickoff för arbetet vidare med tjänstedesign. Och nu ska vi se om ljudet är med oss. Säg gärna till, det kommer ta några sekunder, men sen ska det börja ett ljud. Det var bara för att ge en liten intro, och vi tyckte väl att ibland kan det väl kännas lite grann som att är det här ändå möjligt? Men vi tror att det är möjligt, och därför så tyckte vi det var lite viktigt att skicka med den att det är ett mission, men det är möjligt. Och med det så kommer vi över då på den här rollen som innovationsledare, och den finns ju idag som certifiering, möjlighet att certifiera sig, och här har vi Kristin också, men när det är alltså RISE i Sverige som ansvarar för själva certifieringen, och Sverige är då först i världen med att erbjuda det, precis som vi har certifierat innovations- eller projektledare och så vidare. Och syftet med den här rollen, det är ju för att just leda och organisera den här typen av insatser, och som det står, främja förutsättningar och förmågor, inte nödvändigtvis ta fram nya lösningar själv. Utan handlar om att vara facilitator, coach, göra fotarbete. Men med en metod- och verktygslåda. Och det var någon utav, just då för stöd för innovation eller nytänkande. Om man nu tycker att ordet innovation är svårt. Eller att det kan uppfattas som att det handlar om prylar. Så vi valde ordet nytänkande i vår plan välfärd istället för innovation som rubrik på det målområdet som ett av tre. Men jag kommer nämna lite mer av det sen. Det var någon fråga i chatten, inte i chatten utan i tidigare den här incheckningen som handlade om vad är det liksom för skillnad då mellan verksamhetsutvecklare och innovationsledare och så. Och jag skulle säga att det kanske inte handlar som, det kan ju vara samma person, utan det handlar väl snarare om vilken uppsättning metoder och verktyg man har. Och de kan ju se lite olika ut om man är projektledare eller om man är verksamhetsutvecklare med fokus på kvalitetsfrågor, eller om man är verksamhetsutvecklare med fokus på innovationsfrågor eller förnyelse och förändring. Så det har ju inte, det kan vara samma roll, men det är en kompetens- och metodstöd som man bär med sig. Vi kommer att komma in lite mer på det då vad det gäller. Vad det kan röra sig om för typ av metoder och verktyg man jobbar med. Jag sa att det var tre målområden i den här planen som kommunfullmäktige la som uppdrag att den skulle fram.
Och den skulle just heta välfärd. Och varför det? Då har vi tre stycken kugghjul som symboliserar. Det ena är att vi behöver vara konkurrenskraftiga och attraktiva. Ni känner igen det. Det är väl alla kommuner lever med den utmaningen att konkurrera kring både företag, invånare men också kompetens och resurser på annat sätt. Så där har vi ett antal utmaningar. Men för att klara det så behöver vi då jobba med att ställa om helt enkelt. Vi behöver tänka och göra på nya sätt. Vi behöver också skapa nya strukturer, alltså möjliggöra att fungera som en plattform. Som man pratar om många gånger, att staden som plattform, ett utmärkt exempel på det är ju förstås Helsingborg som nu kör sin stadsmässa H22. Så titta gärna in där om ni inte har tittat, för där finns fantastiskt mycket spännande saker. Så att det är som stöd så att säga, för att klara att vara konkurrenskraftig och klara och möta våra utmaningar. Och varför det då? Varför är det viktigt att vi gör det? Jo, därför att vi ska klara och leva upp till vårt välfärdsuppdrag på sikt för våra invånare. Så att ytterst så är det ju faktiskt kopplat till invånare. Det här känner ni igen, man kan säga det på lite olika sätt, men de flesta av er har säkert kommit i kontakt med eller jobbat på olika sätt i kommunerna med Agenda 2030. Och det man vet helt klart är att omställningstakten måste öka. Det räcker inte med den farten vi har idag, utan vi behöver ta större kliv och vi behöver göra det fortare, och det klarar vi inte själva. Några av de här utmaningarna känner igen, men det är framförallt jag vill trycka på här har vi med den snabba samhällsutvecklingen att göra med globalisering, teknik och klimat och så vidare. Men också de förändrade beteendena och efterfrågan som vi har ifrån våra kommuninvånare. Och snart blir våra ungdomar som tillhör den så kallade generation Z eller digitala infödingar eller vad man nu vill kalla dem för oss som har ungdomar hemma så vet vi ju att de kommer förmodligen ha helt andra förväntningar på oss när de blir föräldrar eller på olika sätt kanske vill bygga hus eller vad det nu kan tänkas vara för någonting. Och sen är det ju det att även om vi har pengar så finns inte resurserna och händerna att få tag i den takten som vi kommer att behöva när efterfrågan på våra välfärdstjänster ökar. Och då har man ju olika möjliga lösningar. Och det här har också lånat från Helsingborg faktiskt, för jag tycker de uttrycker väldigt enkelt och konkret. Vad kan vi då göra för att lösa detta med resursbrist och annat och efterfrågan? Så ja, vi kan höja skatten eller sänka kvaliteten. Nej, det kanske inte är aktuellt att göra det. Och då finns det ju ett tredje, det är att öka intäkterna. Så vi har en bättre bas och det är då vi behöver det här med att vara attraktiv och konkurrenskraftig. Varför ska företag och invånare välja att etablera sig i Uddevalla? För det är ju någonstans där intäktskällan ligger. Och sen också, hur kan vi växla upp befintliga resurser så att vi får det till 2+1=3 eller 2+2=5 om man nu vill det. Men då handlar det ju om att då behöver vi tänka nytt, vi behöver samverka med andra så att vi hjälps åt att dra åt samma håll. Och det är de här två sista som våran plan sätter fokus på. Hur ska vi då klara det att bli den typen av plattform och samverkansaktör? Och sen så använder vi ordet innovation på olika sätt förstås. Ofta så kan man läsa det i styrdokument på olika sätt. Att för detta behöver vi förstås vara innovativa. Men det är ju så att det här kommer inte att ske av sig själv bara för att vi skriver det i ett styrdokument. Utan det måste komma med stöd och strukturer på riktigt. Och ett ledarskap och så vidare som stödjer detta. Styr och ledning lika så. Vi kommer också in på det lite mer än när vi kommer in på den här vägledningsstandarden. ISO 56002. Så, och då innebär ju det att vad vi då behöver göra det är ju att bygga ifrån grunden egentligen. Att skapa myllan för att vi ska kunna engagera våra kloka och smarta chefer och ledare i vår organisation. Så att vi får en större hävstång och kraft i det. Någon efterfrågar också hur ska man liksom se på det här då? Jag har använt mig av den här bilden, för jag tycker att den visar ganska tydligt det som symboliserar dels våra förvaltningsorganisationer idag, men också vad det är för typ av förmågor eller möjligheter som måste finnas i framtidens organisationer.
Sen kan man ju säga då att vi är myndighetsutövare på olika sätt, och det innebär att vi måste ha ordning och reda, vi har budgetar och sen så stoppar vi ner, ni kanske har det på annat sätt, men vi stoppar ner uppdrag i förvaltningarna i våra stuprör. Och så ber man att alla gör efter bästa förmåga inom ramen för vad vi nu vill åstadkomma. Men många av de här komplexa frågorna, de låter sig inte göras i stuprör, så det har vi redan försökt ganska länge. Och alla gör så gott man bara kan utifrån de förutsättningar man har. Och det är mycket vi talar om, vi skickar ner som sagt uppdrag, så säger vi att det här är det. Och det kan man ju också vända på och säga att nej, men vi har inte det som uppdrag och då behöver man inte göra. Så att det kan vara bra med uppdrag, men det kan också ibland vara ett hinder för just utveckling. I många andra avseenden så är det förstås jätteviktigt och bra. Och det här med att vi planerar och vi älskar planer. Och vi är inte alltid så bra på att tala om öppet exakt vad vi gör och vad det blir för resultat. Men det här är den formen av förvaltningsstruktur som vi ofta lever under. Och det är en ganska gammal managementteori som ligger bakom det. Och likaså organisationsteorier. Men det är den kommunala förvaltningsmodellen vi har. Och den behöver vi säkert ha emot mycket i grunden. Detta styrs och regleras i vår kommun av en strategisk plan som tas fram efter varje val av det nya politiska styret. Men då är ju frågan, vi vet ju vilken takt utvecklingen har skett med den här typen av strukturer. Och frågan, hur kan vi då växla upp genom att komplettera och bygga bättre strukturer och möjligheter att jobba på tvären. Att man mer utgår ifrån, ni som kanske har talat om det här missionsdrivet eller utmaningsdrivet. Eller att man har en frågeställning eller någonting konkret man har ringat in som man behöver lösa. Och till det så ska man då kunna koppla på aktörer oavsett om de är internt i kommunen eller på utsidan. Det kan vara forskare, det kan vara företag, det kan vara... Ja. You name it. Vilka man nu ser skulle kunna vara eller är viktiga aktörer i för att kunna lösa den här utmaningen som ofta då är komplex. Det handlar alltså inte om ständiga förbättringar här, utan det sköter ju var och en i sina led och har ansvar för förstås. Så det finns ju uttalat. Men det gör också att vi skapar möjligheter att ge handlingsutrymme, men också det här då som man pratar om som ligger i naturen för just tjänstedesign eller den typen av metodik, att vi utgår ifrån ett utforskande, vi vet inte alltid säkert vad det blir eller åt vilket håll det tar sin riktning när vi börjar. Vi behöver då agila metoder snarare än kanske om vi ska bygga ett nytt hus, ja men då kan vi ha de här traditionella vattenfallsmodeller och annat som vi kan kalla det för då, traditionella projektmodeller. Men när vi inte riktigt vet, när det handlar om att vi ska utforska någonting nytt, då behöver vi göra det i korta steg, säkert, men säkerställa att vi utgår från det som skapar värde och så vidare och leverera allt eftersom. Börja smått, men tänk stort. Så den här bilden brukar jag använda lite grann. Det handlar ju inte om att det är antingen eller, absolut inte. Vi har det här på plats, här är vi jätteduktiga på och har riggat oss på alla sätt och vis. Men idag räcker inte det för att lösa de här komplexa utmaningarna. Och då behöver vi komplettera upp med strukturer som stödjer den här typen av mer snabbfotad. Och där också det här med speedboats. Att man kan ladda ett antal speedboats på olika utmaningar med det som behövs för att sen komma tillbaka till det stora skeppet. Jag ska visa den analogin alldeles strax. Så plan välfärd i det här fallet då handlar just om hur skapar vi detta. Man har definierat några utmaningar som blir viktiga områden att ge sig på. Men för den hållbara ekonomiska hållbarheten då, självklart. Men också ur ett miljö- och klimatperspektiv. Och då sätter det fokus på organisatoriska förutsättningar för förnyelse. För att vi ska kunna axla upp och bli snabbare framåt. Jag hittade en väldigt bra, och jag skulle slå ett slag för den för er som kanske inte har sett det. Om man går in på SKR så finns det en utbildning för ledare som är väldigt enkel och väldigt trevligt uppbyggd i små moduler på 10 minuter styck eller något. Och det är alltså för chefer och ledare. Men där har de just gjort den här, använt den här metaforen med de här speedboats eller expeditionslogik och då
den här andra kryssningslogiken, där man likställer då våra organisationer, som många skriver, som är liksom trögrörliga, vi har inte riktigt, vi kan inte bara svänga om hur som helst, men genom att då ladda ett antal sådana snabbt som kan åka på utforskande resor och komma tillbaka, och sen så man ser vad man kan ta med sig in i organisationen. Så, och jag kommer tillbaka till den lite senare, men det är lite för att förklara, jag tycker logikerna, och då förstår man ju att det här som Plan Välfärd sätter fokus på, det är att vi ska kunna bli mer att anamma den här typen av speedboats, men vi behöver också ta vara på resultatet, så vi behöver en mottagarförmåga för att kunna ta till oss av allt spännande som händer runt omkring oss. För sanningen är idag att vi behöver inte ens gå först, och det har inte vi råd att göra. Med 56 000 invånare så är vi en mellanstor kommun, men vi har ju bara 8 mil drygt till Göteborg, motorväg, vi har tåg. Vi jobbar också med det här med snabbtåg och Skagerraksbana och sånt på en betydligt större radie. Men för att knyta ihop de stora städerna. Men det gör ju att vi behöver bli snabba eller duktiga på att vara copycat och anpassa och ta till oss av det som görs för att komma snabbare fram. Men vi har inte muskler och möjligheter att gå med i de här mastodont EU-projekten och sånt. Och där är vi ju jätteglada för alla som har de musklerna och går före. Ja, nu ska jag göra den lilla inflygningen, och där kommer jag också väva in faktiskt hur vi då jobbar. Eller hur jag har valt att jobba med detta på olika sätt. Hur kan man skapa innovationsförmåga i en organisation? Och det är liksom det som är utgångspunkten. Det jag tar utgångspunkt i, vilket vi också gjorde i vårt tidigare projekt iCare för Fyrbordal, så var en av idéslussarna som Uddevalla var med från 17 till 20 var det väl. Och där Stockholm ju också var med, så att vi har gjort ett gemensamt lärande på många sätt. Helsingborg var också med och med flera kommuner. Men vi riggade redan då utifrån att vi visste att nu ser det lite plottrigt ut, många, och så bara, åh, vad är detta för någonting? Visar man en sån här för en del i ledningen, så blir det bara, åh, vad abstrakt det blev. Men vi ska ta oss igenom den lugnt och metodiskt. Men ibland är det bra, upplever jag, att kunna förstå, var är det man rör sig? Var hör de här olika, allt som har med innovation att göra, var hör det hemma? På vilken nivå, för vem och på vilket sätt? Så det finns ju nu, det fanns en europeisk standard, en scenstandard då, som kom 2013. Där jag satt mig i standardiseringskommittén och även min chef. Så där då, så var väl han, visste jag att han hade en förståelse för de här frågorna. Ur ett strategiskt perspektiv vad det kunde handla om. Och man kan säga att vi har ju de här tre kugghjulen. Och vi har ett antal utmaningar definierade. Men då för att klara det här med nytänkande och fungera som möjliggörare och plattform och samverka med andra och allt sånt. Ja, då ligger stödet i den här vägledningsstandarden. Och grova drag så skulle jag säga att man kan se det i tre delar. Och det ena är ju, om man säger det strategiska perspektivet. Alltså hur ser det ut i vår omvärld? Vad är det för trender och annat som påverkar oss? Hur ser det ut hos oss? Hur samverkar vi med andra? Vad har vi för kulturer? Vad har vi för visioner, strategier och så vidare? Har vi någon innovationsstrategi? Eller hur ser det ut? Eller något annat som säger att vi behöver gå mot förnyelse. Omställning. Sen har vi då den här kärnprocessen. Som är då innovationsprocessen. Och många har ju satt sitt fokus och mycket idéslussar handlar just om okej, hur tar vi vara på idéer? Vi ska utveckla dem och så ska vi då skala upp och implementera dem så att det skapar värde. För det är ju först när man har fått spridning, annars är det bara en uppfinning eller en bra idé. Men det räknas ur ett definitionsperspektiv på att det måste så att säga, komma till införande eller breddning på något sätt så att det skapar värde i organisationen. Den tredje delen är då, vad är det då för organisatoriskt stöd och annat vi behöver? Ja, men vi behöver kompetenser, vi behöver metoder och verktyg. Vi behöver andra stödstrukturer och där metoder och verktyg är en del. Men det kan vara strukturer på olika sätt. Och sen så behöver vi också då följa upp. Okej, om vi nu satsar ändå en del resurser på att jobba med det här med förnyelse, hur bra går det för oss då? Och det här är ju klassiskt PDSA-hjul egentligen. Att man behöver mäta och följa upp för att veta. Nu ska jag fylla de här boxarna lite grann med olika hur vi då har jobbat med de här delarna.
Och då kan man ju säga, vi har ju det här med trender som vi har tittat på precis som andra. Så tittar vi på trender, hur kommer det kunna påverka oss då som en medelstor kommun och vad kan det få för utifrån olika frågeställningar. Men vi behöver också då fundera på vart vill vi då? Vart ska vi vara 2030 om det nu blir bra med den här plan välfärd, om det nu faller ut väl det vi säger att vi ska göra den här planen. Hur ska det då se ut? Och så gjorde man någon slags framtidsbild av det. Och som sen då, som blev någon slags vision som bröts ner då i någon form av strategi, det här strategiska dokumentet. Men för detta också så behöver vi ett ledarskap som stödjer. Och vi har kompetenskriterier som nu är nya som börjar gälla från 2022. Där det delas in, vi kommer alla mätas på tre delar. Det är det officiella eller formella chefskapet. Det är det utvecklande ledarskapet och det är det engagerade medarbetarskapet. Och det ligger väldigt mycket i för att stötta den typen av kulturerna som vi behöver jobba med. Och där kommer ju det som tillitsdelegationen och andra som ni har hört talas om säkert på olika sätt. Sen kommer vi till den här konkreta utvecklingsprocessen. Och här skulle jag säga att det här med designmetodik eller på olika sätt eller designsprintar eller vad det kan vara för någonting. Det är här det kommer in. Så att ibland så upplever jag att man pratar om ja, men allting i innovationsledning. Ja, men det kan vara på olika nivåer och olika delar. I en av utbildningarna som togs fram inom ramen för innovations eller de här idéslussarna från Vinnovas håll då, det var ju, då kallar man det för innovationscoacher och innovationsledare, de som mer jobbade utifrån ett helhetsperspektiv. Så det kan heta olika benämningar. Ibland får man ta de benämningar som organisationen är mogen för att ta in, som känns bra. De hade ju Head of Future tidigare i Helsingborg och det är en rätt kaxig titel. Men det är kanske inte en titel som många av oss andra i andra kommuner kanske skulle kunna få till. Men så man får lite laga efter läge och se vad som är framkomligt och vad det kan tänkas heta för någonting. Men som sagt, det där är själva utvecklingsprocessen. Men vad är det då som gör att vi drar igång en utvecklingsprocess? Ja, det kan ju dels vara att vi ser möjligheter. Här är en plattform, just den staden som plattform, Internet of Things, att vi kan jobba datadrivet och på olika sätt. Alltså digitalisering driver både möjligheter, alltså möjlighet, skapar ju möjligheter, nya möjligheter. Och det fungerar ju som en drivkraft. Men det kan också vara, vi testade ett idé, alltså att ta emot idéer via webben. Så det finns ju idéhanteringsverktyg där man kan antingen utgå ifrån att jag har en idé eller vi har ett behov men vi vet inte vad lösningen är. Så det kan vara två olika sätt att definiera det. Men en idé är ju per definition faktiskt ett förslag på en lösning. Man har upptäckt att någonting skaver och så har man kommit på en lösning som skulle kunna vara en tänkbar lösning och då är det en idé. Och vad vi säger då, det är ju att jättebra, superbra, du har upptäckt någonting som skaver. Låt oss parkera den och så backar vi bandet och försöker förstå vad är det då egentligen som ligger bakom detta. Och det är ju där man kan koppla på innovationsguiden för att ringa in det här, på riktigt förstå vad handlar det här egentligen om och framförallt utifrån att man då bjuder in om man jobbar med medskapande eller man slutar anta och börja fråga. Det är ju andra sådana delar som är signifikanta för just den här typen av designmetodik. Att man vet inte alltid vad resultatet blir. Och sen när man då kommer till det här att man ska då börja välja ut och prioritera idéer som en del i den här processen. Ja, då kan man titta på sin idé och se, okej, den här idén som du hade från början. Är det fortfarande en tänkbar lösning? Det kanske visar sig att nej, det var det inte, för problemet var inte det vi trodde. Eller det finns 10 andra, när vi nu förstår helheten så kan vi se att det finns 10 andra möjliga lösningar. Bara några kanske lättare att implementera än andra för att successivt skala upp. Men då kommer vi också till det här med att från att leda en sån här innovationsprocess, och det ska egentligen spela ingen roll om det är digitalisering eller vi utvecklar någonting annat. Det kan vara ett projekt, vi utvecklar något, vi gör något. Men sen så tar ju det där slut och då går vi över från innovationsledning till förändringsledning egentligen. Och tittar man på implementeringsforskningen så kan man se, det här är från Socialstyrelsen, man kan googla på den här, en enkel, bara några sådana här enkla steg. Men det spelar ingen roll vilken forskning man tittar på, om man tittar på att implementera nya diagnosverktyg och annat i hälso- och sjukvård, eller om det är policyimplementering, eller om vi ska implementera en innovation, en ny produkt, digitalt verktyg.
det handlar, det kommer tillbaka till samma sak. Och då säger man att med kunskap om implementering så genomförs i genomsnitt 80% av det planerade förändringsarbetet på 3 år. Utan sådan kunskap så genomförs 14% av förändringsarbetet efter i genomsnitt 17 år. Så förändringsledning är lika viktigt som så att säga, där när vi väl har utvecklat något och sen kommer tillbaka till moderskeppet. Om man nu säger det och säger att det här har fungerat jättebra och man tar beslut om att jo, men då ska vi ha med det. Vi ska jobba med det i vår ordinarie, vi ska integrera det i vår ordinarie processer eller vad det kan vara. Ja, där och då kliver det över till att okej, hur ska vi införa detta nu då på ett bra sätt? Så det är lite... Angelica, du behöver sätta på ditt ljud. Det försvann av misstag. Om du trycker på unmute. Så, ja. Så, ursäkta. Du får gå tillbaka i kanske 15 sekunder. Ja, men ni hörde det här om implementering tror jag, eller? Att man går över till förändringsledning. Ja. Ja. Då tar vi den sista delen här nere. För här tangerar vi också det här som Uppsala sen kommer presentera. Och det är ju att i det här arbetet då med att göra detta dagligdags och så vidare så behövs det resurser och det kan vara i form av strukturer som vi visade. Vi behöver kunna mötas på tvären utanför linjerna på olika sätt. Men vi behöver kompetenser, men vi behöver också metoder och verktygslådor. Och en av de här metod- och verktygslådorna, det är ju det som Uppsala och Helsingborg nu har tagit på sig ledartröjan för att utveckla. Så det är ju ett av de verktygen vi kan stoppa i vår portfölj med metoder och verktyg. Så skulle jag vilja placera in det i den här modellen. Så får vi se om man har någon annan tanke ifrån alla. Men det är för att stödja ledarskap och stödja liksom att man går i den här riktningen. Men det är en av flera metoder. Och testbädda pratar vi om, men det är inte bara att hålla på och laborera lite med företag och sånt. Vi behöver ju reglera vad är det som händer om vi ska börja sätta upp nya prylar i äldrevården exempelvis. Ja, vems försäkringar gäller? Vad är det som händer? Hur har vi det med sekretess och annat och så vidare? Så att, och rättigheter inte minst. Och vem äger rättigheten efteråt i det vi har utvecklat och så vidare. Så att det är inte bara. Men här finns det också väldigt mycket bra material framtaget ifrån tidigare. Vi pratar om kompetenser. Och där finns det en yrkesförening också för innovationsledare. Och det handlar ju om att här i den här vägledningen står det vad, vilka delar som är viktigt att jobba med om man vill jobba systematiskt för att öka mognaden, stärka förändringskraften eller omställningskraften. Men hur det ska gå till, som ni ser här, det behöver alla fylla på sitt eget sätt. Och här exemplifierar jag vad vi har använt för en del verktyg eller vad de liksom hamnar i de här delarna. Och det sista är ju förstås att vi måste följa upp och då gör vi en sån mognadsmätning. Utifrån som det finns kopplat till den här vägledningen också, en assessment som det kallas. Och sen också så mäter vi på den digitala mognaden genom att vi ingår i SKR Addas projekt Digital mognad. Bendimios som säkert också fler av er kommuner är med i. Så att vi mäter på båda två och en del i den här Dimios är ju just innovation. Och för att klara det så kan man ju säga att det är det vi jobbar med i den andra då, vägledningsstandarden för att rigga den typen av organisation. Det blir lite mycket och det kan vara lite blottigt, men det jag egentligen ville visa på här det var ju att det finns det här stödet, det finns olika delar, men det kan vara svårt att orientera sig för allting. Alla säger att de jobbar med innovation, men jag upplever ofta att det handlar om de här innovationsprocesserna, men det räcker inte. Och det är väl det som jag tror på tal om mognad, att idéslussar hänger mycket på det här att vi ska ta hand om idéer. Men det man kommer fram till efter ett tag är att ja, det är jättebra, men finns det ingen efterfrågan och ingen förståelse och varken stöd eller annat, nej, då kommer det inte leva efter att projektet är slut. Eller det kommer ändå inte att hända. Och då har det ju nu då axlat upp. Och på samma sätt har vi sett mognaden med digitalisering. Att ja, vi gjorde verktyg och appar och grejer och hit och dit. Men nu när det börjar bli en del av kärnverksamheten, då räcker inte det, utan vi behöver ha styr och ledning på digitaliseringsarbetet. Utifrån portföljtänk och annat. Och så pratar man även inom innovation. Att vi behöver kanske i det här så kan innebära nu när vi tar fram handlingsplaner. Att om vi nu sätter en budget så kanske det är så att
en del av den budgeten ska gå till kanske högriskprojekt där vi inte alls vet. Det kanske är 5%. Men, och några till, alltså som man kan plotta in och säga att den här ungefär delen, 2/3 eller 1/3, vad det nu kan vara, ska vi rikta till den här typen av nytänkande. Så att det finns en riktning i det. Det är inte bara fritt valt arbete. Men man kanske behöver ha en liten slaskpott där som är för lite spännande initiativ som man inte alls vet vad man kan landa i. Där, nu ska jag bara flyga igenom några exempel. Jag behöver inte läsa allting här. Det är 3 slides bara med där jag har lyft ut det här målområdet i den gula kuggen, nytänkande. Och där har vi det första området, där den är arbetssätt att skapa värde utifrån invånarnas behov. Och där håller vi på nu att utbilda en massa personer. Vi har bara nu under våren eller på 2 månader så har vi har utbildat 70 personer i olika förvaltningar. Som en uppstart, en sån 2-dagars kurs. Man förstår principen för vad det handlar om att jobba med den här typen av designmetodik. För att sen börja och dra igång projekt, utvecklingsprocesser. Men då har man en viss trygghet i att man vet att det kan kännas lite flummigt ett tag, lite stort och mycket. Men lita på processen. Och det här, vi ska ta bort onödiga hinder. Hur gör vi det då? Ja, men det gör vi ju genom att vi frågar och inte antar och så vidare. Och vi ska använda kreativa metoder och verktyg för osyn utveckling. Ja, så det är liksom tjänster eller innovationsguiden har vi valt att använda för det då. För att boosta den typen av, så att vi har den metod och verktygslådan. Sen behöver vi ha förändringskultur som vi pratade om. För att kunna ta vara på, för det är inte problemet att vi inte har idéer. Problemet är att vi inte riktigt har det här med förändringsledarskap. Eller att vi jobbar systematiskt med trend- och omvärldsanalys. Så vi kommer också se över styr- och ledningssystemet här nästa år när den nya mandatperioden kommer till. Och sen kommer vi också till det här då att vi behöver ett ledarskap som stödjer detta. Visionärt, modigt, tillitsbaserat. Ja. Så ni behöver inte känna att ni kan läsa allt. Utan det ligger med en länk som jag la på första där när jag presenterade plan välfärd. Där finns både bilagan, vi har tagit fram den här planen med politiker och tjänstepersoner. Men också själva planen. Men det här, i och med att det kopplar tillbaka till tjänstedesign och just det här ISO, så är det så vi har. Det är väl det som är vår i så fall omställningsinnovationsstrategi. Nu går vi på sista här, eller på upploppet. Och vi pratade ju om också det här med att man jobbar ju på olika nivåer. Den här bilden är egentligen ut framtagen innovationsledarna lite grann. Vad är det då för någonting vi jobbar med på olika nivåer och vad behöver vi för metoder och verktyg på de olika delarna? Men jag har använt den för att visa hur vi nu sätter igång olika utmaningar som vi jobbar med. Så att vi jobbar både strategiskt men vi jobbar också operativt. Och det är här nere de här snabbrörliga båtarna. Vi sätter igång ett antal utmaningar. Färgerna hänger ihop med om det är vilket målområde det handlar om i planen. Om ni undrar över varför det är olika färger på dem. Men då kan man säga här är de då. Att vad krävs för att skapa smart hållbar stad? Den hamnar strategiskt. För där behöver vi ha en koncernövergripande riktning. Hur vi ska tänka kring liksom AI och alltså staden som plattform och allt sånt. Hur kan vi säkra kompetensförsörjning? Det är den ena, men det är både internt, men vi behöver också anpassa för vår arbetsmarknad. Ska vi nu då gå mot digitala processer och så vidare? Ja, då behöver vi ta ansvar som kommun utifrån också devisen i Agenda 2030 att alla ska med. Då har vi ett jättestort ansvar för att se till att stärka det digitala innanförskapet på olika sätt. Så det är några som vi nu har börjat dra igång här. Som små speedboats. Får vi se var det landar någonstans. Och det är också här då som innovationsguiden skulle jag säga hör hemma. Det handlar ju om att råda och stödja i de här delarna. Facilitera, utvärdera, välja. Det ligger ju som prioriteringsdelar i processen i innovationsguiden. Formulera idéförslag och sånt ligger också i processen. Prototyp och utveckla, testa. Så att det är liksom de att driva rena utvecklingsprocesser. Sen har vi som sagt det strategiska perspektivet. Här jobbar vi också då med digital mognad. Det är det här DM. Vi är med i digital mognad. För de behöver vi synka. På tal om att hur anpassar vi då IT-styrningen. För att kunna bli det. Pratar man om balansering. Att vi ska jobba med effektivitet. Men också innovation eller nytänkande. Och det mesta vi gör är kanske effektivitet. Men vi måste allokera en pott. För sånt som faktiskt är att göra nya saker. Så det försöker vi då. Och koppla ihop här på olika sätt. Vi har ett transformationsledarprogram, TL, som kommer att gå av stapeln i början av 2023.
Och den inkluderar ju både tillitsbaserat, den inkluderar innovationsleden, den inkluderar transformation, alltså digital transformation och digital styrning på olika sätt. Och nu tar vi också fram handlingsplaner då för hur vi ska jobba nu de närmaste åren för att klara detta. Och i detta då så behöver vi också titta på och kartlägga kompetenser. Det blir en del som förvaltningarna kommer att göra i det här transformationsledarprogrammet. Där de går ledningsgruppsvis. För vi tror inte på att skicka enskilda individer. Utan det här blir ett utvecklingsprogram för förvaltningsledningarna kan man säga. Där de kommer göra sin egen sån genomlysning. För att se, okej, men har vi de kompetenser som behövs och roller och verktyg? Eller vem är det som ansvarar för detta? Eller vad det nu kan vara för någonting. Och Helsingborg har ju då ett krav på, att, eller där finns det ju från ett uttalat, att alla förvaltningar ska ha en innovationsledare. Men den kan ju ha mer än en roll kanske. Men det vet jag att man har lagt som en del. Och i detta ska vi också då utrusta, i det här transformationsledarprogrammet, utrusta våra ledare med de här verktygen som nu Uppsala, Helsingborg kommer att beskriva här efter nätverksträffen. Så då handlar det också om att väva in det då. Hur kan vi liksom få in detta i det? Och så att man får lite konkreta verktyg i vardagen att kunna använda som inte är så komplexa och stora. Så att man liksom bryter ner det till något som är hanterbart. Så det är högt och lågt och den här tog jag med bara som en del. För jag tycker den är bra, den är från den här utbildningen som vi pratade om. Att det finns olika logiker och där då kryssningslogiken fokuserar på det existerande. Det är det som är våra förvaltningsstrukturer. Medan expeditionslogiken handlar om det nya. Och när man då jobbar med expedition så handlar det om att man vill minska risk men ha ett ordentligt lärande. Och det är här vi då har designprocesser som en del i alla fall. Det kan ju vara flera metoder och verktyg och processer man drar igång. Men som en del i så behöver man ändå backa bandet. Ta automatisering exempelvis. Jag är livrädd kan jag säga nu att man asfalterar kostigar som en läkarsekreterare sa när jag jobbade som lite konsult. Och det innebär ju att man... Vi har ju faktiskt helt nya möjligheter nu med data och vi kan lyfta ifrån olika system och så vidare. Att göra om processen. Att den ser ut som den gör idag. Det hänger ihop med kanske de gamla stuprör och funktioner och så vidare. Och vad ska den här processen göra för vem egentligen? Vad skapar den för värde? Eller ska den rent av tas bort eller göras på ett helt annat sätt? Jag är rädd för att man travar på här i rask takt och automatiserar processer utan att ifrågasätta. Utan att lägga an den typen av designprocess innan för att förstå vad är det för värde den här processen överhuvudtaget ska skapa. Är den fortfarande rimlig och relevant utifrån dagens förutsättningar och möjligheter? Eller borde den se ut på ett annat sätt? Men man behöver en tydlig fråga. Ni vet det här mission, purpose, så. När man skickar ut, så är det inte bara att man ska skicka iväg folk och hålla på med designgrejer hur som helst. Utan man behöver ha en utmaning eller någonting, en tydlig frågeställning att utgå ifrån. Och sen då så kan man då navigera på lite okända vatten. Ja. Jag vill avslutningsvis här, vi går mot avslut. Och då är det, den här skulle jag säga är en jättebra om det som man känner att man är lite nördig och vill förstå mer. Men den här ifrån McKinsey där man tittar på ifrån 13 länder, 3000, ja, en massa vad det gäller transformationsinitiativ. Och man vet att 80% failar i princip emot vad som var tänkt och på den tiden det var tänkt. Men det man säger då som skulle kunna tredubbla möjligheterna för en lyckad transformation, alltså att göra en förflyttning, att vi gör saker annorlunda än igår, då är det tre stycken ansatser man lyfter fram. Och då är det ju det här att man jobbar användardrivet, man jobbar med den här typen av metodik och man jobbar agilt, alltså utforskande med ett steg i taget. Och det såg man också att de som hade implementerat teknik och annat, det var inte det som drev framgången utan det var snarare att man jobbade utifrån vad som skapar värde och att man hade metoder som stödde detta. Sen har vi kört ett tufft projekt och behöver inte läsa exakt vad det står men jag vill bara nämna de utvecklingsfrågorna vi hade med oss för det här sammanfattar, det var ett ESF-projekt så jag fick i den avslutande rapporten sammanfatta lite kring den här processen vi gjorde ett utvecklingsprogram. För 4 stycken äldreboende var det då enhetschefen som tog med sig undersköterskor som var väl kanske mellan 6-8 i varje team. För att jobba med utmaningar som var kopplade till deras avvikelsehanteringssystem och kvalitetsarbete. Så de skulle ta sig an.
Och vi hade utvecklingsfrågor, 5 stycken med, som jag bara vill tala om hur tjänstedesign då bidrar i, till den här utvecklingsfrågan. Och det ena var då, hur kan vi ta vara på digitaliseringens möjligheter? Ja, genom att vi utgår ifrån behov och inte tekniklösningar, så vet vi att det vi väljer, det möter just behoven och blir ett medel, inte ett mål i sig. En annan utvecklingsfråga vi hade i utveckling i det här TUFF-projektet, länken ligger med till TUFF-projektet här också. Hur kan vi integrera systematiskt utvecklingsarbete i verksamheten med fokus på nytänkande, att vi gör rätt saker, inte bara gör saker rätt? Och där kan man också säga att genom att man får de här insikterna i de här processerna, så förstår vi också bättre vad vi behöver göra mer av, vad kan vi sluta göra för att inte skapa värde. Och på det viset effektivare utnyttja våra resurser. Men det sätter också ljuset på om vi överhuvudtaget mäter och följer upp rätt saker. För det kanske vi inte gör. Att vi mäter på effekter eller mäter på någonting annat. Och det kan också visa sig då att det finns vissa styr- och ledningsprinciper som faktiskt hindrar utvecklingsarbete och nytänkande, som vi såg lite tidigare. Och då är det viktigt att vi hittar det. Och då kan vi få underlag genom materialet som kommer fram i de här designprocesserna. För att skapa samsyn och kunna ta en dialog med ledning och beslutsfattare. Hur kan vi involvera boende anhöriga i utvecklingsarbetet? Ja, hela grundprincipen bygger ju på att sluta anta och börja fråga. Det är både systematiskt och strukturerat och möjliggör medskapande. Och där man utgår just ifrån behov. Och processen bjuder ju faktiskt in vid åtminstone 2 ställen att vara samskapande. En del är prototypen. Hur kan vi ta vara på medarbetarens idéer och kompetens i utvecklingsarbetet? Var väl den övergripande frågan. Ja, och då är det ju faktiskt så att de här kreativa processerna som man gör som ett team, det görs ju med stöd så att allas perspektiv och kunskaper och erfarenheter är lika viktiga att komma fram. Och man kan ta tillvara på ett strukturerat sätt utan att det blir någon som blir mer tongivande eller så i det. Utan det finns en strukturerad process för hur vi ska tänka med fokus på att skapa värde. Och sen är det ju så att man ser ju ett otroligt engagemang och kreativitet som i sig stärker gruppen. Och att man får, så jag brukar säga det, att det kanske inte alltid är resultatet vad som kommer ut i de här processerna. Utan det är de insikterna man får. Så jag skulle säga att vi pratar om kultur, men hur jobbar vi med det då? Ja, att jobba i den här typen av utvecklingsprocesser, det är att jobba med en kulturförändring. Därför att vi får ett helt annat perspektiv, och det bär man ju med sig efteråt också. Och sista utvecklingsfrågan var ju, hur kan vi utveckla verksamheten genom att samverka med andra? Så kan man säga att eftersom det här bidrar till ett ändrat förhållningssätt, där vi faktiskt ska utmana det som det givna som vi tänker oss från början och tänka nytt för att lösa behov, då kan det ju faktiskt visa sig i en sån här process att ja, men det kanske var just det att vi behöver samverka med andra aktörer för att lösa den här utmaningen. Så det här är ett väldigt kraftfullt verktyg skulle jag säga. Detta är de Matildas enhet som vi hade. Och i den här rapporten, den här boken här på Högskolan Väst, på den länken, så har jag beskrivit hela det här och också då hur vi la upp det här utvecklingsprogrammet på förmiddag och eftermiddag vid 5 tillfällen. Och nu då har vi Business School, de kör en online. Ni känner igen det här, ni som kan innovationsguiden, att det är ett antal steg. Men här lyfter man ju också fram och utbildar i design thinking och innovation. Så att det här är inte bara någonting som är lite påhitt här och nu. Jag har lagt med länken till vår avslutningskonferens, för en viktig del var där att de här teamen som cheferna hade med sig inledningsvis när de hörde att politikerna skulle komma, så sa de bara, jag ska inte stå på scenen för det får vår chef göra. Och sen när det väl började bli dags, då ville alla stå på scenen. Det var helt fantastiskt. Alltså jag får gåshud när jag tänker på vad som händer med personer som faktiskt får möjlighet att vara med i den här typen av utvecklingsarbete. Så den skickar jag med, så får ni söka på den om ni vill. Och därmed så kommer jag till avslutningen här då. Att det här var från I Care for Fiberdal. Vi gjorde om loggan lite från Sandtrip till I Care for Fiberdal. När vi hade avslutningskonferens för det projektet. Men då är ju frågan. Det här ser ju ganska härligt ut, eller hur? Och då kan man ju snabbt konstatera att det här är inte en all-inclusive resa där vi sätter oss på flyget, transporteras från punkt A till B. Av en reseledare där vi bara behöver lämna solstolen för att stoppa fötterna i vattnet eller möjligtvis gå till baren och hämta en öl eller en kaffe eller något annat trevligt. Utan jag gör ofta jämförelse med just det här med en expedition. För det här är en utforskande resa. Och tittar man på vad expedition betyder, så är det att ge sig ut i det okända.
Och där får man leva med en högre grad av osäkerheter. Och det kan ju vara både obekvämt och frustrerande. Och kanske är det så att målet behöver vara rörligt. Man kanske inte kan gå upp på just den toppen man hade tänkt sig från början. Och det är därför man då behöver ha en agil metod som gör att man hela tiden får vara flexibel, snabbrörlig och hålla fokus på det som skapar värde. Och sen vet vi inte heller riktigt hur vädret kommer att bli på den här expeditionen, så vad kan vi då behöva? Ja, fotriktiga skor och utrustning förstås, kompass. Och här i det här fallet så handlar det ju om att ha någon form av riktning, som i vårt fall plan välfärd då, någon form av kompass så att vi håller oss i rätt riktning. Vi behöver också ha vilja, flexibilitet och viss envishet för att sträva mot målet. Och ibland är allt på topp, men när vinden viner och dimman skymmer sikten, ja, då kommer förmodligen tvivlet och ibland undrar man om man har gett sig in på. Därför så blir det väldigt viktigt att ha sponsorer i ledningen på olika sätt som orkar och vågar och vill hålla i och hålla ut. Och hur kan man då minimera riskerna? Ja, man kan lära känna sina teamkamrater på den här resan förstås, men man behöver också försöka förstå vad det är som kan påverka resan. Har vi den utrustning och erfarenheter och annat som vi behöver, som vi pratar om? Och det är väl där som är en del av det här ISO:n, att vi behöver strukturer, vi behöver metoder, vi behöver kompetenser. Och i det här fallet då, om man ska översätta det i expedition, så kan man tänka sig att förhoppningsvis då så bidrar guiden med beprövad erfarenhet under resan. Och det är kanske där vi innovationsledare och utvecklare kommer in. Och sist men inte minst, att det är ju så att det här är ju inget enmansarbete, utan man är ju mellanrumsledare i mångt och mycket och ska fungera som någon säger i Helsingborg, att både inspirera och irritera. För att man är ju inte alltid bekväm när man kommer och nyper de här strukturerna. Men det är den samlade kraften som kommer att avgöra hur väl vi lyckas. Så att det är tillsammans vi måste göra jobbet för att skapa resultaten. Så med det så säger jag tack!